Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Ska vi testa, kommer nu, blänker det. Ska vi testa en Nästgård från Åbro, släpptes ju för någon månad sedan på bolaget. Och jag får kräk mycket reklam för den, det är sponsrat hela tiden. Så är det, det är ju en, som jag säger, hantverkswashad makrolager helt enkelt. Jag kommer inte att gilla den, det står att det är maltingsmak på den och den kostar 14,20 sa jag väl va? Och den ligger på 6%. Det vill säga den vanliga jävla Åbro, fast de har gjort den i en liten gullig förpackning så att det ska se bra ut och tilltala en bredare publik och folk ska lockas av den på grund av, ja, obvious reasons, tjäna pengar. Och så tar man 5 kronor mer än en vanlig Åbro. Så det funkar. Fördomar? Jag kan min shit, jag är otroligt kompetent. Sagt med mycket ironi. Nästgårdslager, och den är en nyhet, jag kommer inte ihåg. Jag har, lägger länkarna här nedanför. Den kom för ett par månader sedan tror jag, så det är inte klippnytt. Nästgårdslager, 6%. Utsökt ekologiskt öl med karaktär, hämtad i, från vår nära omgivning. Okej, nästgårdslager, 6% Åbro. Vi har alltid uppskattat att det har det vi har nära omkring oss, naturen och vår omgivning. Det har nu fått prägla vår öl, en fyllig lager med hum, balanserad bäska bryggd med friskt vatten från vår egen källa. Nästgårdslager, en hyllning till där vi har runt hörnet. Välkomna. Okej, Vimmerby sägs det då. Jag hade inte planerat att köpa den här, men jag bara hämtade ut min beställning som ska stå på lagring. Jag beställde lite annat som ska lagras. Så då såg jag den här, jag bara, men det är väl, den talar till mig. Jag måste nästan testa den och få gnälla lite. Tänk om den är skitgod nu? Så kan det vara. Det är ju jävligt snyggt i alla fall. Det är ju inte jättemycket bubblor, men klassiskt vitt skum. Klart som en filtrerad lager. Maltigt. Åbro gör ju faktiskt, det finns ju många stora bryggerier som bara kräks ut pissöl. Åbro gör ju faktiskt flera bra öl, absolut. Jag tror inte den här kommer klocka in där. Det doftade väldigt maltigt om den här. Frisk lager doftade väl i och för sig. 14,20 sa jag, jepp. Bolagets smakprofil, maltig smakminslag av knäckebröd, aprikosörter, apelsin, serveras vid 8-10. Den här är inte tokkall, men den är jättekall och jag rekommenderar att dricka den här så kall som möjligt. Testar. Tjena. Nej, men jag har rätt. Den är inte skitäcklig. Men när man gör en sån här, och den är på 6%, lite starkare än vanlig, kommer tilltala många. Lägger man på 14,20 kostar den för sånt här. Och sen har man en maltig smak. Det blir inte bra. Och jag tycker inte så heller. Och antrappsnittet ligger på 3,03. Vill du smaka? Mm. Jag tycker inte att det lirar. Det betyder inte att den är skitäcklig. Jag har absolut druckit många, många, många sämre. Men det är precis som jag säger och jag tänker inte köpa den igen. Folk kommer köpa den för att stå nästgårds och den är lite starkare. Ja. Och ja, hälften av oss som är här inne gillar den ju då. Så enkelt är det. Ja, men absolut, du får tycka det. Men jag tycker inte det och konceptet hatar jag. För att om man skriver allt det här, de står ju inte för det där de säger. Det låter ju jättebra på burken. Åbro står ju inte för det. Det kanske är det de gör i tanken. Men de klämmer ut vad som helst och tjänar pengar. Det är inte det. Så att det vill hantverkare också göra. Men de gör det på ett riktigt sätt. Ni måste förstå grejerna här. Vad ska jag sätta för betyg då? Smaken är inte vedervärdig. Konceptet avskyja. Jag kommer inte fem säger hälften här då. Ja, då får jag sätta 0 då. Så då hamnar vi på ett snitt på 2,5 då. Här inne. Ja, nej, men det är ungefär det jag kommer säga. Utan jag sätter 2,5 på den här. Den är inte rolig. Jag vill ha till bilden här också. Så jag vill inte hälla upp så mycket. Nej, men jag sätter en 2,5. Och jag förstår att många kommer köpa den här och dricka den och gillar den ändå. Men jag säger, köp något annat. Åbros Nästgårds. 2,5. Tja. Thank you.